Snart är det dags, Benny. Ja. När reser ni? Imorgon. Yes. Vilken dag tävlar du? På lördag. Vad ser du fram emot? Vad har du för förväntningar? Jag har sjukt väntat på medalj. Som alla tävlingar. Och då... Guldmedaljen. Ja. Som på alla tävlingar. Ja. Ligger bra till viktmässigt? Jag väger lite faktiskt. Ah, okay. Men det är lugnt. Tack. Lycka till, Benny. Tack.